Jag är på väg till Norrland för att göra ett jobb. Jag är inte här för att sätta dig eller någon av dina kompisar. Jag är här för att ta er på fakta och lösa det här jävla mordet som ni har på skallen här. Vad är det för jävla mord du pratar om? Det enda problemet vi har i den här jävla byn, det är du. För mig är familjen helig. Den sviker man. Jag skiter fullständigt i vad som händer för dig. En jävla Stockholmsfjolla!